Jaha Per, det här var dubb anno eller årgång 9 eller vad sa du? Ja, utan att ha tänkt efter allt för mycket så tror jag att det är den 9:e årgången. Om jag kommer ihåg rätt så var 2008 första året vi startade. Hur kom det igång? Alltså det var en idé som jag har haft i ganska många år efter att bland annat ha lyssnat på Bertil Fälts eminenta gäng i Gävleborg, alltså GUB. Mm. Och jag kände att ja, så kan de så är det klart att vi också kan. Men det gick några år. Men sen hade jag turen att stötta på min mycket god vän till mig, Thomas Lindgren, som jobbar här i Falun som brasslärare på musikskolan här i Falun. Och han sa, ja, vi snackar inte så mycket sen utan nu kör vi igång. Och det gjorde vi och vi träffades då vi planerade först på vi hade en länsstudie då för alla musiklärare i hela länet. Det var i vecka 44 för mig det var 2007. Då var vi på Orsa camping och då satt vi i en stuga där och så planerade vi det här. Och i januari då körde vi igång hemma hos oss då i Leksand. Och sen har det rullat på hela tiden sen, mer och i olika faser. Vilka kvalifikationer behövs för att få vara med i orkestern? Ja, man bör gå på högstadiet till att börja med. Ja. Gärna kanske gymnasiet också. Man bör ha en viss fallenhet på sitt instrument. Man ska kunna hantera det. Läsa noter rätt hyfsat ska man göra. Man behöver inte vara någon improvisatör eller ha hållit på med jazz överhuvudtaget. Utan man ska kunna hantera sitt instrument hyfsat bra. Resten det lär vi dem när de kommer till oss och repeterar i bandet. Hur ofta repar ni? Ja, nu har vi haft den här terminen då. Det är lite nystart för dubb. För förra året så gick det lite grann i stå och sådär. Vi fick inte till det riktigt. Men vi sa att vi försöker att göra en nysatsning nu i höstas då. Och då har vi haft en repetition i månaden här på konservatoriet i Falun. De är i åldern? Ja, de här är högstadie, några gymnasiet. Okay. Ja, är de. Nu är de är väldigt många i år. Ja, i princip är det så vi skulle kunna göra två storband av dem. Men vi låter det vara så nu, åtminstone nu då, så får vi se om vi... Alltså det krävs ju en väldigt mycket energi och en väldigt insats av de ledare som leder det här. Och hålla ordning på alla ungdomar och sådär. Ja, delat upp det. Ja, vi har delat upp det. Vi är fem stycken. Ja, förut var det bara jag och Melker som drev det i många, många, många år. Mm. Men både jag och Melker kände att det är lite övermäktigt. Både Melker och jag jobbar ju också som kulturskolechefer. Melker i Rättvik och jag i Leksand. Och det i sig är ju ett väldigt krävande och tidskrävande jobb. Har du någon slags huvudansvar ändå? Eller? Nej, jag vill inte påstå det riktigt sådär. Men jag tycker att vi delar på det ganska bra. Det känns faktiskt riktigt bra att få in de andra också. De som är med nu, kom de in i höstas allihopa? Eller? Ja. Jaha, det, så, ja, det gjorde så det är ett helt nytt gäng? Ja, i princip är det. Vi har väl några som har varit med tidigare. Några av mina elever på jazzlinjen på konservatoriet då, som har varit med sedan tidigare. Men de allra, allra flesta är första gången de sitter in så här. Det är det. Känner du en förtröstan med jazzintresset hos en ung generation? Ja, men det har jag alltid gjort på något vis. Det har alltid varit så. Jag kommer ihåg när jag började, första gången jag vågade gå upp och jamma på jazzklubben, då låg det på Cabaret-café som heter nere på Falugatan. Ja. Och då var jag kanske i 13-14 års åldern och då fick jag höra det här att ja, det är bara äldre i publiken och det är bara äldre. Men när jag står där nu 40 år senare så ja, de är fortfarande lika gamla. Så att det är ju en generationsfråga någonstans. Va? Men även bland ungdomar så är det ju, märker vi på konservatoriet att det är ju en jätteuppsving för det här med improvisationsmusik. Och det tror jag är nog lika. Hur länge får du behålla dem i dubb då? Ja, alltså en del, jag har ju några som ska ut och söka nu då, konservatorieelever som går trean. Och de försvinner ju naturligtvis. Mm. Men det kuggar ju i varandra hela tiden. Mm. Och det är väl lite grann därför vi är så pass många nu i den här, om vi ska kalla det nystarten. Mm. Ja. Så att vi hoppas att stommen nu ska liksom växa. Och sen kommer det in nya elever. Och dubb har ju haft en fördel också att vi har ju faktiskt levererat väldigt många elever till konservatoriet under åren. Mm. Som kommer ifrån oss va? Och som har fått intresset och sen vill fortsätta. Så att, säga. Att det blev så många i år, är det tecken på något speciellt? Nej, det är det väl inte. Det är väl kanske i så fall taskig planering.
man säger så. Men vi visste ju inte hur många vi skulle få. Och det var mycket andra länsprojekt, blåsorkester, och vi har länssymfoniorkester. Vi har mycket projekt på gång. Vi gör ju mycket tillsammans, kulturskolorna i länet. Men vi fick så här många, och det är bara att tacka och ta emot, naturligtvis. Hur finansierar ni verksamheten? Ja, egentligen har vi inte just någon finansiering överhuvudtaget, utan vi som jobbar med det här, så att säga, vi gör ju det helt på ideell basis. Sen får vi se om det är så att vi ska åka till exempel till de här ungdomsjazzdagarna på, i Stockholm då, det är det också som avslutas med SM-tävlingarna i ungdomsstoban. Då får vi försöka hitta finansiärer på det viset, men så långt har vi inte kommit. Visst vann ni? Ja, vi vann 2011, då vann vi svenska mästerskapen med storbandet. Ja, det gjorde vi. Det sparade. Ja, det var jätteroligt, och det var ju, det var första året vi var med. Så, och det, men det var ett väldigt bra band. Sen har vi kommit tvåa och vi har kommit trea och vi har fått pris för bästa framträdande och spelglädje och lite sånt där. Känns det nu då som den här nystarten kommer att hålla i sig? Ja, jag hoppas det. Så länge vi har ledare som orkar och vill ställa upp och hjälpa till, så då kommer det att fungera. Det gör det. Lycka till. Tack så mycket.